Vackert väder, gräset börjar bli grönt. Nu är det skönt. Ja, det är jävligt skönt. Det är bra, men fortfarande planen är inte 100, men det är skönt att komma ut på gräs i alla fall. Du har fått mer speltid nu. Hur upplever du det? Sådär, kan det vara ibland? Ja. Jo, det känns bra. Det känns... Det är det jag är ju här för att jag vill spela och konkurrera om platserna, så det känns bra. Abdul Khalili är tillbaka i HIF efter en tid i Värnamo. David Svensson fick starta igen allsvensk match i fjol, men hoppas såklart på mer i år. De båda möter hastigt och olustigt mindre konkurrens sen cupmatchen mot Syrianska. När Andreas Langgrens knä gick sönder uppstod en lucka i tvåan i Roar Hansens 4-2-3-1-system. Det är väldigt tråkigt att Lange gick sönder. Det är en viktig spelare för laget. Men så är fotbollen, tankarna. Vi försöker bara köra på och försöka ge 100. Liksom. Nej, men det är ju jättetråkigt för Andreas att han fick den skadan så tidigt och han har precis kommit hit. Men ja, det öppnar ju för mig och för alla andra. Så jag kan inte säga att det är bra att han blir skadad, men det öppnar ju för oss andra. Alltså det är en spelare som är mindre på konkurrenslistan, men det finns bra spelare. Vi firar inom mitt fält. Jag, Elias, David och Gashi liksom och Nordmark. Och liksom det är hårt konkurrens. Det är bara att jobba på träningen så får vi se vem som spelar. Mina styrkor tycker jag är mitt passningsspel, min speluppfattning. Och veta hur jag ska ligga i planen och balansera laget. Det är väl teknik och passningsspel och speluppfattning, det är de bästa. Och sen har jag blivit lite bättre fysiskt och så. När Andreas Langgren tvingades utgå byttes David Svensson in. På plan fanns då redan Abdul Khalili som imponerade med både mål och assist. Under torsdagsträningen var inte laget uttaget mot Gais, men Khalili och Svensson kamperade ihop. Om det nu blir jag eller David eller Gashi eller vem det är som får spela, det får vi se. Men det gick bra mot Syrianska med David, så jag har inga problem att spela med David. Ni är inte så vana att spela tillsammans? Nej, kan man inte. Men det känns ganska bra. Jag känner han sen tidigare och han är lite mer offensiv, så jag känner att jag får ta defensiva jobbet. Så det tycker vi balanserar bra.